idag? Ja. Vad är det idag? Idag är det tisdag, ja. Och vi har seglat nu ett dygn, rätt så exakt. Jävla oväder. Och det rullar. Jag var nu nere igen. Jag var sjösjuk. Vad är det nu igen? Jävla skit, jag skulle äta lite mandariner. Jag gjorde det, men... De är på väg igen. Ja. Fy fan. Det var inga bra mandariner. Ja, vi får filma vågorna medan Kalle gör annat. Det gryngar bara en fan. Ja, så här är det nog långsäkla. Ja, fan. Ja, moroten och mandarinerna de åkte upp. Det är inga bra moroten. Nej, för fan. Jag ser hur livet ombord varit nu 24 timmar, för det började precis när vi kom iväg. Vindrådet har varit, linorna har varit av i natt och vi har revat och vi har jobbat med seglen. Nu kör vi bara med tredje revet i storen och jänken där framme. Ja, det är jävla snodde sig i natt också. Ja, vilket helvete vi hade.